Nu kan du glömma de gamla radiostyrda leksakerna. Bygg spelfältet. Aktivera X-baserna. Starta era Segas. Koppla ihop med valfri mobil enhet. Action! Sikta in. Skjut! Över 30 unika förmågor. Uppgradera vapensystemen. Se upp! Utmana vännerna, kollegorna eller familjen. Flera spelsätt. Kom ihåg, inget fusk. För hela familjen. Galaxy Sega. Spela tillsammans. Finns att köpa på galaxysega.se.